What's good, A1 gang? Up next, we got Antoine with Legend. Hey, this just dropped, so y'all know we had to get to it. Shout out to y'all on Instagram that told me to get to it. If you want to give me some requests, drop them in the comment section, or you can send them to me on Instagram at stay down, come up underscore December. Check the description section of this video. Let's go. Hey, shout out to Antoine. Yeah. Antoine. Antoine. En äldre sa till mig akta, han bad mig alltid vara ödmjuk. Livet här är så fucked up, en äldre man han är död nu. Tiden brukar gå sakta, jag brukar alltid vara hög nu. Free me bro, han är locked up, jag ropar gud jag sa hör du. Mitt liv har alltid varit stressigt mannen, varje steg kan bli hetsigt. Tum från en gillera rök i luften utan det är crazy. De tror jag bryr mig om fame, like jag bryr mig knappt när jag aim. Suicide thoughts, vem ska jag blame? Bär en glock, skydda mitt name. Jag vaknar alltid helt stressig, jag lever typ av för stunden. Jag vaknar alltid helt deppig, jag tror jag gråter i sömnen. Svåra tider har varit hela tiden, man är hela livet burit hela skiten. Jag tar inga bitar, jag tar hela biten. Om min bror vill dela, jag kan dela biten. Man är ingen hey, riding this bitch. Jag litar bara på min mamma. Livet är is, det är inte hur jag andas. Ligger i sängen och tänker, kolla på länken, den blänker. Vinden och vännerna vänder, fuck dem att döda min ängel. Hur ska du fatta poängen? Har du sovit där i cellen? Har du varit utan vänner? Har du gråtit hela kvällen? Har du någonsin tagit smällen? Har du bränt när det bränner? När har du duckat propeller? När har du ätit med smutsiga händer? Ingen kan ändra mig, gudarna älskar mig. Jag laddade Kalle och nya vid ballet. Säg till mig vad kan det hända mig? TV vill sända mig, din orre vill känna mig. När det går bra, jag är inte ens glad, för jag vet livet kan vända sig. Anton du är en legend, Anton du kommer bli känd. Anton det är du som är bäst, Anton det finns bara en. Anton du skriver bara hits, Anton du gör mig så blöd. Anton du kommer bli klippt, Anton de sa du var död. Adam har piggen på armen, jag måste förklara för banken. Alltid vill jag vara rik, ända sen tiden i sanden. En mörk eleven gör black i heaven, på 2 sekunder du får 30 skott. 30 shots, hetta upp mannen vi mecka upp bror, det tog 30. With that Glock. Okay. And he's spreading. Okay. Hey, he just went crazy. Hey, shout out to Antoine, man. He just went crazy on that Legend, man. If you're new to the channel, man, hit that subscribe button. Turn on the notifications. Follow me on Instagram and stay down. Come up underscore December. Check the links in the description, man. We out.